Jag är rätt nöjd nu, men fan vad bra det var, det känns ju... Det är sån energi i kroppen nu som inte går att beskriva. Nej. Efter det här. Det är verkligen alltså adrenalin. Adrenalin är det. Nu vill man göra det. Ja fan, det är bra sagt. Vi ska hämta den andra kompisen bara. Bara världens bästa föreställning. Så mycket kärlek, så mycket lycka, så ärligt. Det vackraste jag har varit med, tror jag. Ja, det räcker ju. Det var helt fantastiskt. Ja. Detta är någonting utöver allt annat. En helt suverän grej där. Och vi gör det tillsammans. Sen spelar det ingen roll om man tappar texten. Han försvinner i mängden. Hur kändes det att sitta i publiken? Det var jätteskönt. Det var jättefint faktiskt. Det var så här, så himla mycket viktiga saker. Jätte... Tack! Det är fantastiskt. Verkligen alltså. Jag satt i gråd och konsumerat. Jag trodde inte att det skulle gå så bra som det gjorde. Jag var skitnervös innan. Och på repet gick det katastrofdåligt, men det här var helt sjukt. Det här är fantastiskt roligt. Kan vi göra det igen? Ja, jag är ett psykbrut, känner jag. Jag grät ju om hela föreställningen. Det var väldigt fint att se det från publiken den här gången. Vi var 83 personer. Vi talade 6 språk. Och vi var mellan 11 och 77 år gamla. Vi svarar på frågan. Vad skulle du säga om alla lyssnar? Vi vill presentera fortsättningen. Svaren och gänget. Svängen som nu väntar att komma här, va? Vi kommer gå till Soria måndag, eller vad säger jag, tisdag den 25 2014. Ljuvagn 3 ner som är. Ha det gött! Nu har vi gjort akt 1, nu är det akt 2 och det här kommer då bli succé. Nu hoppas jag att alla som sitter där ute lyssnar på vad vi har att säga. Nu känns det ju denna gången då andra akten. Känns ju lite mer... nu är jag faktiskt med lite mer vad det handlar om. Men känslan av... att det jag gör är väldigt rätt. Den är ju befäst. Ännu mer nu. Ja. Så det är...
känns precis som det ska göra. Det är otroligt kul, men de här sista minuterna är katastrof i hjärnan. Jag känns som jag har tappat texten, men det har jag nog inte. Vi har otroligt kul här. Let's go! Jag har inga ord riktigt, men Staffans scarf här uttrycker exakt vad jag känner. Det är skönhet, kärlek. Detta är Hermon som rapporterar till krabbsändning från Röst. Detta är en otroligt bra pratch, jag rekommenderar att ni ska kolla på den. På band, eller något sånt. Men ni kollar antagligen redan på bandet på grund av att... Ja, ni fattar, jag vill bara säga hej och krabban iväg. Det här är Röst. Och det kommer bli så jävla bra. Man kan aldrig få några glitter. Mer glitter åt folket, ja. Skulle jag säga. Är det det ni skulle säga om alla lyssnare? Ja, det är det. Mer glitter åt folket. Power to the glitter. Tack. Känns lite lugnare nu. Ja, det. På ett sätt. På ett sätt inte alls. Det känns som att det är mycket härligt. Mycket härlig musik. Det är roligt. Vi har repat inte alls lika mycket. Vi har inte alls repat lika mycket som förra gången. Men det är också det som är häftigt att slänga sig ut här. Så känns det så. Ja, men det känns bra. Det är första gången jag är med. Eller igår första gången. Men det är ett grymt gött gäng och väldigt många fina berättelser. Jag är väldigt rörd. Jag sitter här och softar lite innan. Tycker det är skönt. Samla ihop sig. Lite pirrigt känns det ju. Så det var skönt att sitta här bara och glo en stund. Det är ganska trevligt att vara delaktig i alla fall. Det har varit en stor utmaning för mig. Och jag tror att alla kan finna någonting i att, ja, om inte teater, men någon typ av konstnärlig gestaltning. Det är sammanhanget, det är människorna. Det är ju inte så mycket mer. Men ja, jag tror Göteborg är rätt ställe för det också. Tack! Jag stod där och kollade. Hej! Sjukt peppad. Det här kommer bli så himla bra. Förra gången var magisk. Jag är säker på att denna gång kommer bli lika bra. Jag är inte så ung längre. Jag är ens bland de som är med. Men jag tycker det... Det ska bli roligt och att barnen får vara med. Ja, det är fantastiskt. Ska du säga något, Göran? Ja, att alla som har blivit intervjuade nu är jättebra. Ja. Och barnen är jätteduktiga. Ja, det är fantastiskt. Det blir en fantastisk föreställning. Ja. Du måste se det. Ja. Vi ska ge glittret en röst. Glitteraktivism forever. Att glitter ska komma i alla former. Och glittra över hatet och hoten. Och ge pepp och mer glitter i tillvaron. Min roll ikväll är att jag ska säga vad jag tycker, vad jag tänker säga, vad jag vill säga. Vad tycker du? Vad jag tycker. Tycker att vi alla kan vara med och förändra världen. Även om vi bara kan göra lite grann, så gör man lite så blir det någon annan som också gör lite. Och då blir det jättemycket till slut. Och då på det sättet förbättrar vi världen bit för bit. Det är en gemenskap som jag älskar. Jag är ju född med familjeteatergemenskap. Alla mina kusiner på Svenska teater spelar Djungelboken. Och jag spelar amatörteater var jag än passar in. Och det här, den här gemenskapen är liksom super. För här är mycket glädje. Vad ska ni göra på scenen? Vi ska prata. Eller så säga en mening. Är du nervös? Jag har själv haft barnteater, men de här barnen är extra fina. De har en sån utstrålning. Och vad ska jag säga, regissörerna är underbara. Charles Schweitz, eller Schweitzriede,
وبالتوفيق للكل ومنلتقي بأكت 3 تروست. Det är väldigt fin stadsteater, men det här är ännu mer mänskligt och fötterna på jorden. Fast man är ju inte alltid fötterna på jorden när man är konstnär, ganska sällan. Men här känns det som man får fötterna på jorden. Det kommer bli jävligt mysigt, må jag säga. Jag målade den här igår. På natten. Nej. Jag vet inte varför jag visar den för dig, men jag ska hänga upp den här ute, tänkte jag. Om det går bra. Det här är så fantastiskt kul. Det här är jättestort. Jag hoppas att vi kan fortsätta med det här i evighet. Det här är ett fantastiskt projekt. Feeling is good. There are lots of great people, great theater. The only thing that bothers me is that I cannot come tonight. Okay, that's not true. Det känns bra. Jag är taggad. Det är så skönt också att att det inte är så himla, alltså det är bestämt vad vi ska göra, men det är inte så här, det är inte ett manus som man måste följa. Så blir det lite fel så kan man rädda det genom att bara improvisera lite. Och jag tycker det är kul. Jag gillar att improvisera lite. Röst, akt 2. Hur känns det? Det här är inte slutet. Det är början. Snyggt!